Hej och hallå och välkommen till skogen. Dagens uppgift blir lite svår och komplicerad. Jag ska göra håltagning i en 22 mm golvspånskiva för dusch, handfat och toalettstol. Jag håller på att lägga 22 mm golvspånskiva i servicebyggnaden för badrum, tvättstuga och bastu. Och i det hörn jag tänker börja med nu, där själva badrummet är, där kommer det då upp dusch, handfat och toalettstol. Så den första skivan kommer att ha dusch och handfat. Så det blir lite noggrann mätning, dubbla kontroller så att jag har gjort rätt. Föra över det på en pappersmall, kontrolllägga den så att det stämmer. Och ser allting bra ut så kommer jag föra över de värdena på själva spånskivan. Och sen så ska jag göra mina håltagningar. Och hoppas sen på tur att jag har mätt rätt och gjort rätt. Så vi går in i servicebyggnaden så ska jag visa hur det ser ut. Ja men sådär, då är vi inne i servicebyggnaden. Hoppas ni ser trots att det är lite mörkt. Men i det där hörnet då, där tänkte jag börja med min första skiva. Och den innehåller ju då golvbrunnen för duschen. Den innehåller avloppsröret för handfatet. Nästa skiva som kommer, då kommer den att innehålla toalettstolen och den där golvbrunnen som kommer att bli i själva tvättstugan. Så här där jag står nu, här kommer det bli en vägg emellan då badrum och tvättstuga. Men det jag ska börja med är att jag ska mäta ut vad jag har, de här avsättningarna för avloppen, skriva upp de värdena, gå in och rita av dem på en pappersmall och provlägga mallen för att se så att jag har mätt rätt. Och stämmer det bra så då kommer jag att rita av de värdena på själva golvspånskivan och sen så kommer jag då att göra håltagningen i golvspånskivan. Ja men sådär, då har jag mina mått. Då kan jag gå in och föra över dem på pappersmallen. Så där ja, en rulle silvertejp har jag precis in i diametern 75. Då ritar jag av den här på insidan. Då har jag ritat på pappersmallen vad jag har mitt avloppsrör för handfatet. Tagit lite marginal där. Några millimeters marginal runt om. Och här har jag ritat på för monteringsplattan för golvbrunnen till duschen. Så jag har tagit 5 mm marginal på ytterkanterna. Så nu ska jag klippa ut det här, provlägga det på golvet, se om jag har mätt rätt. Och stämmer det här sen så ska jag föra över det på golvspånskivan. Ja men sådär, då har jag min pappersmall. Jag har monteringsplattan för golvbrunnen till duschen. Och så har jag mitt hål här för handfatet. Så nu kan jag gå in i servicebyggnaden och provlägga den här för att se om jag har mätt rätt. Ja men sådär, pappersmallen ligger på plats, det blev ganska bra. Håltagningen för monteringsplattan för duschens golvbrunn blev väldigt bra. Till handfatet 75 mm avloppsröret ska jag flytta in 5 mm närmare väggen så kommer det också bli perfekt. Så nu går vi in i värmen, jag tar med mig pappersmallen och en golvspånskiva och så ritar jag av de här hålen på spånskivan och så gör vi hål i den. Och sen så provlägger vi den på riktigt. Får vi se hur det ser ut. Ja men sådär, då är vi inne i värmen igen. Jag har golvspånskivan här. En 22 mm golvspånskiva. Den visar ju tydligt vilken sida som ska vara uppåt. Det står tryckt på, this side up.
Nu kan man lägga de här med en förskjuten skarv så att skarven mellan golvspånskivorna inte nödvändigtvis behöver hamna på en regel. Men jag har god marginal till nästa skiva. Så därför kan jag kapa den här i ena änden så att skarven hamnar rätt över en golvregel. Och då har jag mätt ut att jag måste kapa 70 mm i den här änden. Dels för att skarven ska hamna mitt över en regel. Plus att jag får lite rörelsemån här emot väggen. Så det ska jag börja med. Kapa av den här. Sen ska jag lägga på pappersmallen. Rita ut för mina hål. Och kapa ur de hålen. Så jag har klippt ut det här hålet för monteringsplattan till golvbrunnen med 5 mm marginal runt om. Jag vill ha 5 mm marginal här emot spånskivan och väggregeln för att få rörelsemån. Och för att det då ska stämma, då måste jag flytta ut den här mallen 5 mm utanför den här kanten. Där, 5 mm. Då vet jag att mitt hål ska börja där. Och där. Sen så har jag ju lagt den här mallen dikt emot långsidans vägg. Men där tänker jag mig att jag ska kapa bort 5 mm. Jag kapar bort 5 mm ifrån den här bakkanten. Då har jag marginal där. Sen är det ju inte hela världen om det skulle bli lite mer än 5 mm här. Alltså det ska ju på med flytspackel runt om den här monteringsplattan. Uppe på monteringsplattan sen också, så att det där kommer ju att täckas. Men jag vill ju inte ha för stort. Jag vill ju kunna skruva den här. Jag vill kunna skruva den här golvskivan i kottlingarna som jag har gjort runt själva golvbrunnen. Så då har jag ritat på för monteringsplattan nu. Nu ska jag rita på för 75 mm avloppsrör för handfatet. Och där ska jag ju flytta in 5 mm. Då ritar jag på det urklipp jag gjorde. Ja, och sen så förskjuter jag där bara 5 mm närmare här, den här kanten. Jag lägger på min hårsåg igen. Jag har förskjutit 5 mm närmare väggen. Och så ritar jag på. Och så tar jag ut centrum här. Nu är det bara att göra hål och hoppas att det blir rätt. Men då så, då är båda hålen uttagna.
Jag har kapat den här också på långsidan så jag får några millimeter spelrum där mot ytterväggen. Förhoppningsvis nu så kommer skarven på den här golvskivan att hamna på en regel. Och de här hålen för duschen och för handfatet kommer att passa. Det blir nog lite trixigt. Det är nog svårare att få dit den här golvskivan än den där pappersmallen. Men vi går väl ut i servicebyggnaden igen och kollar så att vi får den på plats. Får se om jag har mätt rätt. Ja men sådär, då är vi tillbaka i servicebyggnaden. En golvspånskiva den ska ju både limmas och skruvas. Så att jag drar på lite lim här nu på mina golvreglar och sen så testar jag med min skiva för att se om den passar. Jag håller vid tummarna att jag har gjort rätt. Jag har ingen värme i den här servicebyggnaden än så det här är lim för utomhusbruk. Så där ska vi dra på ordentligt. Ja men sådär. Sanningens ögonblick. Nu ska vi se. Det är tur de inte är så där jättetunga. Lägger upp den på röret här lite. Så jag kan ta nytt tag. Då ska vi se. Det gäller ju att få den här golvskivan hyfsat rak nu, för det här är ju utgångspunkten för resten av golvskivorna som kommer sen. Men ska visa er lite närmare. Så här mot väggen då så har jag ju en 5-6 mm både på den där kortsidan och längs långsidan. Så här blev avloppsröret till handfatet. Och här har vi då monteringsplattan till golvbrunnen för duschen. Och det är ju 5 mm runt om. Fantastiskt, jag gjorde rätt. Och den här skarven här till nästa golvskiva den kommer precis på regeln. Så mitt sista steg här det blir att dra i några spånskivsskruvar i den här plattan så att den ligger på plats och ligger still. Sen så kommer jag att fortsätta med nästa golvspån, men det är ju i princip samma jobb. Är det så att du tycker att den här filmen har varit intressant och lärorik så får du gärna klicka på gilla-knappen, och vill du prenumerera på kanalen så får du gärna klicka på prenumerera eller subscribe-knappen. Jag skulle bli väldigt glad och tacksam om du gjorde det. Men jag hoppas att vi ses i nästa film, och tusen tack så hemskt mycket för att ni har tittat. Tack och hej!